estás solo atrás. Fertás, fertás. No, no, que no, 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 que el papo se llama por otros, ¿eh? O le papo a vos. Ja, de Müller ging gisteren. Hij kwam in de nul voor meneer Stuntenbok. De Müller is de hand van mijn camera. Hij ging gisteren over de Solateras. Ingen kontakt.
Det är så, kan du bekräfta att det är 5 minuter varje dag?
tror väl... Ja, det är jag lite färd då. Jag har lockat bort den här fågeln. Maskinrummet, det har hål rätt in i maskinrummet bara. Ja, det är mycket.
med dig, Helge Ingstad. Ja, jag vet det. Jag provar den då, den här Helge Ingstad, säger han. Ja, det är Helge Ingstad. Ja, det är... Kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna! Får jag lov att presentera vinnaren! Om du skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara... annorlunda då? Jag syns det är himla dumt med krig och fred och religion och politik och så. Och så syns det är himla viktigt att skönheten kommer in i för det. Kaffebloggen i HD och utan lydcensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.